Welcome to the spooky party. Nu är vi också tillbaks. Vad säger ni då? Och nej, det där är dåligt. Ät inte de där kakorna. Yes, nu är de possessed. Okej, nu måste vi hjälpa till här. Yes, jag kom in. Låt mig baka några vanliga kakor som ni kan äta. Yes. Ja, det är ju som händer. Så, ät. Se. Och det är som broccoli. Broccoli, broccoli av kärlek. Åh, som jag är. Oj, fel knapp. Jag glömde filma. Men det var sista tårtan. Säg så bra det blir. Yes, nu går vi och hjälper de andra. Och nu går vi in hit. Åh, nej. Terrorisera inte den där gubben. Så, varsågod. Så vi så här. Nämen! Jag höll nästan på att glömma bort. Det var den andra, men var tusan är den första någonstans då. Och så ska vi gå tillbaks ut. Du är bara välgömd. Så, du behöver hjälp, säger jag. Så, varsågod. Och så du där. Så måste du baka lite mera. Där får ni. Yay. Och så detta borde jag nog klippa, för detta är så dåligt. Så. Sweet Seeking Rampage. Ja, det var det.
Så. Och det smakar nog riktigt gött här. It's nothing extraordinary. Everyone, get around. Åh! Oh. Oh, nej! Tillbaks igen. Kom igen, kom igen! Yay! Till alla! Och det var slutet. Ja, det var allt för denna delen, så vi ses i nästa del och den kommer vara mycket annorlunda. Hej då!